bara fråga, vad säger du om det där? Ökade klyftor, svårt att klara sig på lägre lön, lägre ingångslön än de som finns idag? Ja, alternativet är ju inte ett jobb och en lön för dessa människor, utan alternativet är ju livslångt bidragsberoende, negativa spiral i våra förorter och frustration. Vi måste ju se att valet står ju mellan att ha ett bidrag och leva på det eller ha ett jobb och en lite lägre lön. Den här debatten blir så tråkig när den förljugs, när den handlar om att vi ska sänka löner, för det är ingen som vill det. Jag vill inte sänka några löner. Jag vill att facket ska arbeta för högre löner för sina medlemmar, för bättre villkor, men jag vill också att facken ska ta sitt samhällsansvar och se till de svaga grupper som ännu inte har kommit in på arbetsmarknaden.